Tjena, det är Kim. Idag är det tisdagen den 23 maj 2017 och jag är 7 månader och 2 veckor på testo. Jag tänkte att jag börjar med fysiska förändringar och ta upp det. Sen sist har jag märkt att jag har mer hår överallt i princip. Mer hår på benen, när jag börjar få lite mer liksom på hakan och sideburns. Jag rakade mig liksom på hakan och här för 2 dagar sedan tror jag det, och jag börjar redan känna att det är lite stubbigt, så det känns bra. Jag har även märkt att jag har mer hår på händerna, på armarna, insidan av liksom underarmarna, magen och så. Och jag tror att jag har fått lite mer, att ögonbrynen har fyllts ut lite. Angående rösten så är jag inte alls lika mycket i målbrottet längre. Men om jag precis har vaknat eller ibland när jag pratar i telefon så får jag sån här målbrottsröst. Men det är inte alls lika ofta som förut. En annan grej som jag har märkt sen förra videon är att mina fötter har växt. Jag var ute och gick och så hade jag ett par skor som jag köpte förra året som jag aldrig har fått skoskav av. Och visserligen var det varmt ute så det kan ju också bidra, men jag fick så sjukt skoskav. Och jag har även märkt att andra skor som jag har haft sedan innan kan jag inte längre ha. Så kunde jag inte gå runt så häromdagen var jag köpte ett par nya skor. Och tidigare har jag haft 38,5 ungefär i storlek. Och jag provade ett par skor i 39. Och sen så fick jag prova med en sula i för att det gör att skorna håller längre. Och när jag hade sula i så kände jag att nej, det här kan bli för tajt. Så i de skorna jag har nu har jag storlek 40. Och det känns lagom för jag har liksom, det är bredare skor så att min fot får liksom plats. Jag behöver inte trycka ner den i ett par på små skor. Jag vet inte om jag har nämnt det tidigare, men jag tror inte att jag har haft min sån här vecka i månaden sen jag började med testo. Jag hade lite ont i magen innan helgen och var skiträdd för att det skulle komma tillbaka, men det har det inte gjort, så jag hoppas verkligen att det stannar så. Vatten är varmt. Annars så har jag också varit uppe hos min hormonläkare för kontroll. Och han sa att mina värden såg bra ut. Men sen så sa han också att jag ska glesa ut och ta mina injektioner var 12:e vecka istället för var 10:e. Och jag fick egentligen inget svar på varför. Jag frågade också varför jag får den mängd tester jag får, för jag får inte full dos. Och då sa han bara att det är ett sätt att göra det på. Så sen någon dag senare så provade jag att ringa till sjuksköterskorna i teamet. För att om jag skulle ta det efter 10 veckor så skulle jag göra det innan jag började jobba i sommar. Vilket hade känts bra. Men nu blir det så att jag måste vänta
2 månader extra så att jag får ta nästa när jag redan har jobbat lite. Och svaret jag fick då var att det var vissa prover som var lite höga och att det är därför som de glesar ut det. Och då kändes det ju mycket bättre, för då visste jag ju varför det skulle bli lite mer sällan. Annars så funderar jag en del på hur öppen, alternativt inte öppen, jag ska vara på mitt jobb som jag har i sommar. Jag funderar på eventuellt och berätta för föreståndaren, eftersom om det blir bad och så känner jag mig inte alls bekväm med att bada. Så det känns det som att föreståndaren bör veta att jag är trans. Men när det gäller mina kollegor så tänker jag att jag vill prova att inte säga någonting, eftersom jag har gått så pass länge på behandling nu som jag har. Och när jag har varit iväg på hembesök och så har alla sagt rätt på normen. Så det känns jätteskönt faktiskt. Annars så väntar jag på att få kallelse till operation, och under sommaren så lär det väl inte hända någonting, så att det lär väl troligtvis bli någon gång i höst. Och det känns sjukt störigt att behöva gå omkring i binder när det är så himla varmt. Ja. Och för att jag ska förbereda mig för operationen så tränar jag på gym, och nu har jag även börjat med thaiboxning igen för att försöka komma ner lite i vikt. I och med att det är mycket cardio i thaiboxning så känner jag att det skulle passa mig bra nu, och nu känner jag mig pepp på att träna det också. Så jag var tränade igår, och imorgon är det dags igen. Jag är fortfarande lite off i timingen och lite så här slagrädd och så, men jag tänker att kroppen vänjer sig liksom så småningom. Ja. Så det var väl det jag tänkte uppdatera om. Nu vet jag inte när jag kommer bli kallad till Stockholm nästa gång. Det kommer nog ta ett tag, för jag ska inte till hormonläkaren igen förrän i januari, och det närmsta är väl att jag ska träffa kontaktpersonen, alltså psykologen igen, i höst någon gång, och i höst så får jag även ansöka om ändring av personnummer. Så det är väl det plus operation som jag väntar på nu. Men jag uppdaterar igen om jag har märkt någon ändring eller om jag har någon tanke när det har gått 8 månader. Så får ni ha det så bra.